Stå trän. Pass till dig. Oh, oh, nej. Åh, oh, kom igen då. Theo, lite, liten putt bara. Så, nu kör, kör! Jag börjar. Jag kör. Jag åker med dig lite långsamt bak. Så jag kan ta den direkt. Okej, okay. Nice. Åh! Oh. Och så bara... Det skulle jag också få panik. Jag bara, nej! Nej, va! Nej! Come on! Jag kör. Theo? Låt den studsa, låt den studsa! Tar du den? Du, ta och kör! Yeah! Och så bara, där är det ett och så bara... Fuck. Fick en epic save där. Nice. Båda de kör, Theo! Jag har. Den går inte in, va? Nej. Damn, alltså, kolla. That's perfect. Yes. Theo? Går du in? Alltså, så jävla snyggt. Kolla. Igen! Hit ha ha då! Theo. Kom igen nu! Jag tror du skulle ta den här, jag bara, okej, Theo tar den här. Ja, ta den. Är båda de där? Ja, båda där, så... Åh! Snyggt.